I det 17:e avsnittet av biografi så gästas vi av min kompis och själsbroder Ubbe Berntsson som är en nykter alkoholist sedan 7 år tillbaka och vi delar faktiskt, min födelsedag är hans dag där han blir nykter och den har precis varit 23 mars så vi firade genom att göra en intervju om just alkoholism och hur han har varit alkoholist fram till han var 50. Från hans första fylla så var det, kunde han inte kontrollera sin sprit. Så vi snackade just om sjukdomen, hur AA-möten går till, hur spiritualitet och andlighet har förändrat hans liv och hur den inre resan har gett honom så mycket mer än alkoholen. Och för mig var det här ett av de mest hjärtliga samtalen jag har haft i just biografis historia, för att detta är ett av de längsta och även ett av de mest djupgående och öppna och mest ärliga och autentiska samtal som jag någonsin haft. Och det är inte så konstigt när man snackar med en sån fantastisk själ som Ubbe. Och jag hoppas att det här avsnittet kan hjälpa kanske dig eller någon i din närhet som kanske har problem med alkohol och som behöver veta att det finns folk där ute som har varit igenom samma saker. Och det spelar ingen roll hur gammal du är, du kan alltid förändra dig, även om du är 50. Så, 17 avsnittet. Enjoy!